små koppar där. 15, det är stora. Allt eftersom banan blir klar så blir det ju snabbare. Kör ju tågen fortare. Och då blir ju restiderna kortare. Kommer man ju till Alvesta tidigare. Då gäller det ju att försöka flytta tågen på sidolinjerna också så att det inte... Väntetiderna blir allt för orimliga. Gjorde man det här för snöstormarna? Ja. Det var det alltså. Du vet att de har mycket istappar som hänger ner i tunnelöppningar. Tunnel, ja, ja. Det gäller ju att de ska få så snabb anslutning som möjligt. Vårt jobb är ju i huvudsak att skapa bra anslutningar. Och slippa vänta. Bångfors! Tåg 201 ut. Bångfors. Bångfors. Tåg 2 in. Tåg 2 in. Tåg 3 in. Mohällarna. Tåg 201 in. Bångfors. Tåg 101 ut. Vad har hänt med tåg 4? Det är klart för tåg 203. Ja, men det stämmer inte. För tåg 2 är det som går uppåt i grafen. Bångfors. Bångfors. Klart för tåg 6. Ekensholm. Fyran, har den gått? Den ska till Ekensholm, va? Ekensholm. Mohällarna. Tåg 11 in. Vem kör 201? Ja, det får stanna, för jag har inte fått anmälan på det andra. Du tappade vagnar här. Det är klart för tåg 100. Kanske kan backa då alltså. Nej, jag sa aldrig back. Tåg 6 ut. Vad händer? Nej, först så tappar han, hänger, kopplar av här precis vid vägövergången där. Och sen när vi backar tillbaka och kopplar ihop dem, då kan han inte köra där inne. Då fastnar, alltså då stannar loket bara. Varför kör tåg 1? Varför kör tåg 1? Väntan uppstår ju som regel vid förseningar. Och som sen sprider sig i nätverket. Vi har ju inte obegränsat med antal tåg på sidolinjerna. Så därför så gäller det att planera in tågen i båda riktningen. För att ett tåg på sidolinjen ska då kunna, samtidigt som det ansluter till det stora tåget på linjen, kunna passa in så att det inte utan allt för lång väntan kan gå tillbaka igen med resande från ett annat tåg som ska ut till punkten då på sidolinjen.
Jag ska ha in två tåg. Vad är de? De är försenade då? Jag har inte plats för tåg. Ja, Efterlys dem hos... Bångfors. Bångfors, ja. Det är min där. Bångfors! Han går Bångfors! Jag efterlyser tåg 10. Tåg 1 har kommit in och du, sen byter du tåg. Men jag vet inte, ska vi köra förbi dem då? Ja, men jag ska ha in 10 och 6 och 10 och 9. Den ska vända här och det ligger inlagt emellan allt det här. Bertil, kan vi få någon som... Men jag ska avgå med 103 först. Nu kör vi igen. Lokförare tåg 11. Fullt dess. Vilket tåg kör du 11? Mera kol in i... Förlåt. Kolboxen. Det är nästan så att drar det iväg lite fort här. Ja, vänta, jag kan ju inte... Ja. Nummer 10, och det ska gå tillbaks igen. Jag vet inte vad jag ska göra. Ja. Men var är 10:an då? Den finns i Ekensholm någonstans. Alla tåg har inte anslutning till åt alla håll. Det är ju inte praktiskt möjligt att byta tåg hur snabbt som helst. Ofta ska man byta plattform också. Den minsta tid vi kommer att ha i nästa års tågplan, det är 5 minuter. Minst 5 minuter från det att ett tåg kommit till ett annat tåg. Det är här, i det här nätet främst, vi har den här anslutningsproblematiken. Att man inte spänner upp det allt för hårt så att man riskerar att få allt för snäva anslutningar. För en försening då från den ena linjen, den sprider sig lätt till andra linjen, kopplas tillbaka till oss som jobbar med att planera tågtrafiken.